För att minska spridningen krävs ansiktsmask av alla som kommer att befinna sig i kabinen. Die Crew weist auch vor und während des Fluges darauf hin. En mask är framförallt till för att förhindra att man för en smitta vidare. Den får inte vara egentillverkad och det får inte vara en scarf eller liknande. Natürlich darfst du, wenn du etwas essen oder trinken möchtest, die Maske kurz abnehmen. All luft ombord ersätts var tredje minut med hjälp av ett kraftfullt luftsystem. That provide us with the most effective protections against infections. Vi har på våra Airbus och Boeing-flygplan så kallade HEPA-filter. The HEPA filters in fact remove 99% of viral and bacterial contaminants from the recirculated air. Vad gäller städning utförs en grundlig städning och desinficering av alla beröringsplatser. All bedding and linen items are washed temperature up to 100 degrees after every flight. Vi har ett ansvar tillsammans att minska smittspridningen av virus. Känner du dig sjuk eller inte riktigt krig, då stannar du hemma. Es ist wichtig, dass wir uns alle an diese Regeln halten. Bitte helft uns, euch und uns zu schützen. Because your safety is our top priority.